Vad är magi? Magi är levande energi. En del av naturen. Den finns i alla människor. Men hos häxor är den starkare. Så stark att den måste ut. Vare sig vi vill eller inte. Är det ni som har gjort det här? Vi får inte berätta om det här för någon. Ingen risk. Men inte bli inspärrad. Det finns en ondska som försöker ta sig in här. Demonerna. Deras mål är att förinta allt levande. Ni är de enda som kan stoppa dem.